Guter, välkommen än en gång till Karlskrona och KK. Tackar. Hur länge har du varit här nu? Sen i söndags, så det blir väl fyra dagar. Och du har precis klivit av ett pass här med Miro. Vad har du kört idag? Idag var det lite löpning, sen har vi kört lite styrka, lite hopp, mage, bål, ja, lite allt möjligt kan man väl säga. Jag utgår från att Miro har dragit upplägg med dig och hur det här kommer att gå till. Och är det en liknande upplägg du har varit med om tidigare eller är det nya delar? Nej, det är ganska nytt. Just att själva styrkebiten rent liksom med skivstång är väl kanske lite mindre. Mer åt spänst och snabbhet hållet. Även ganska mycket bollspel, så att jag är nöjd med upplägget. Hur tror du att det kommer påverka dig som hockeyspelare? Jag tror att det kommer vara jättepositivt. Jag är redan ganska explosiv, så att jag gillar att träna på mina styrkor. Så jag vill bli ännu snabbare, ännu mer uthållig och sen jobba med mage, liksom bål, det som man ska vara stark i. Så att jag tror att det här kan bli riktigt bra. Det låter bra. Dina första intryck av klubben och stan och grabbarna i laget? Ja, grabbarna i laget, det har varit jättelätt att komma in i det. Jag har ju som sagt bara varit här och tränat nu, där är väl fjärde passet, eller fjärde dagen. Men så det har varit lätt att komma in i gruppen. Stan verkar jättemysig. Jag bor väl i stort sett mitt inne i stan och jag har väl 5-6 grabbar runt omkring där i husen. Så att det är jättebra, den är bara tillfällig nu, men så vi ska väl hitta någonting efter sommaren. Sen, klubben, ja, det är positiva intryck och här där vi tränar på den här, man kan väl säga nästan testcentret, jättefräscha lokaler, så att jag tycker det är jättebra. Du, den 16 september tar vi emot Färjestad hemma, om du smakar på det lite, och hur känns det? Nej, det känns, känns grymt roligt, inspirerande och framförallt häftigt att få starta hemma. Det ska bli kul, och just att det är Färjestad som är en anrik förening, så att det kommer bli riktigt häftigt. Dina tankar om SHL, den kommande SHL-säsongen i stort då? Jag tror att det kommer bli en rolig säsong, och framförallt tycker jag det är kul att det är tre nya lag. Jag tycker att det kommer bli bra. Sen så gillar jag upplägget att det blir mer 52 omgångar och 4 möten istället för 5 som det var förra året. Jag tror att jag ser fram väldigt mycket mot säsongen. Jag tycker att vi har ett spännande lag nu och det ska väl komma in några till här vad det lider. Jag tror att det kan bli roligt. Perfekt, Mattias. Vi säger tack så länge och återkommer lite närmare säsongen. Tackar.